till den här instruktionsfilmen i R-bok och hur du administrerar dina kunduppgifter. Här kommer vi ge lite tips och tricks på hur du kan använda systemet på bästa sätt. Vi börjar med att gå längst ner till fliken administrera och då hamnar vi automatiskt på kunduppgifterna. Här vill vi att ni fyller i vilka områden som ni är verksamma på. Och härvid går det att välja flera områden om det är så att föreningen är aktiv på flera områden. Verksamheter vill vi att ni fyller i. Saknas er verksamhet i listan så får ni jättegärna kontakta föreningsservice för att vi ska lägga upp fler verksamheter. Till sist så vill vi att ni lägger till vilka målgrupper som ni riktar er till och en kortare beskrivning om er verksamhet. För att spara tid när ni gör bokningsförfrågningar i systemet så finns det 3 stycken snabbknappar. Det här är den verksamhet som är förvald när du bokar en tid. Det kan ju vara så att du är en fotbollsförening och då är det naturligt att fotboll är förivalt när du ska boka en tid. Det kan ju också vara så att i 9 fall av 10 så bokar ni barn- och ungdomsverksamhet för flickor. Då kan det också vara förinställt. När det gäller aktivitet så är det väl det vanligaste att du som förening bokar in träningar. Och då kan du också välja att ställa in det här vid så att det är förinställt. När du sen gör bokningsfrågor går det självklart att ändra de här 3 bitarna. Men det kan spara tid när du har flera bokningsförfrågningar som du vill göra. Vi ser gärna att ni som förening går med i Växjö kommuns föreningsregister. Och då finns det lite olika grejer som ni kan fylla i för att synas där. Dels handlar det om att välja ja på att synas publikt. Här kan föreningen välja att lägga till ett officiellt telefonnummer till föreningen. Eller en officiell e-post eller hemsida. Det går jättebra att lägga till alla 3, men det går också bra att välja vad det är ni vill som ska synas. När detta är gjort så vill vi att ni sparar och godkänner kunduppgifterna. Då faller era ändringar igenom. Detta var allt om hur du administrerar dina kunduppgifter.